Dags för Perspektiv. och De är på plats. Det är lite roligt. Du har nog aldrig suttit bredvid mig. Man det känns vill ju gärna... Ta... Lite... Oh, Åsa Beckman, Linda Skugge och Marie Göranzon, förstås. Och, visst är det intressant att man ofta vill ha samma plats som man ja. alltid har? Det är bara ja, jag som har samplats. Vi, vi tyckte nej. att Lindas rosa klädsel var ja. finare i mitten, mitten. Ja. och vi i mörka. Färgkoordination mm. var det Jag tänkte börja med att utsätta er för ett frågesport. Oh, nej. Nej. Vad säger du, Linda? Jag bara försökte kolla om du kom på någon skärm. här. <laughs> jag <tänkte så> här. <laughs> Varför säger ni så? Värsta jag vet. Jag med. Mm. Nej, jag gillar inte det heller. Alltså När de kommer och man kommer bort... Och de sätter de igång och Och det där. Vad är det som är det värsta? Att man ska svara fel? Nej, men jag tycker att Har man inte något annat kan man inte sitta och tala med det varandra. Håller jag med. Och, det är tråkigt. Ämnen, det finns ju massor med ämnen. Det finns sådana som tar fram sånt där... Trivial, eller vad det, heter det där, när, ja. Eller har skrivit frågeformulär. ännu värre, måste man, man sjunga små visor på olika bokstäver. <laughs> alltså det är alltså det, det vidrigaste jag vill... Blå, sip och sen ska någon annan fylla i. Nej, men det, det, med barn, okej. Okay. kan vara jättekul. Mm. men vuxna människor som inte har något men att säga varandra. Jag ska inte göra det nu. Nej. Nej, Nej. och det är också så vet jag från Redaktionen På spåret de har sagt att det är mycket svårare för kvinnor mm. att ställa upp en män, mm. för att kvinnor vill inte göra bort sig mm. i tv för Det gör man ju om man svarar fel, tycker man. Men kanske att killar tycker spelar ingen roll. men Det som är intressant med de frågesportarna är att de ökar ju antal. Alla mm. mot alla, På spåret har en jättepublik... Det är något annat, att sitta som åskådare. Ja, det är intressant men... Man lär sig mycket. Man kanske inte vill... Jag fick ett erbjudande att vara med med Jonas Gardell. Det hade ju varit ett härligt par. och då sa Jonas, kan vi riva hela inredningen. Vet du? Det blir ju jätteroligt. När vi ska dra i den där. Ja, det hade vi ju kunnat göra. Men... Jag tycker inte att jag kan tillräckligt mycket för det, för att sitta där. Mm. Men alltså, nu kan man ju ställa en fråga till tittarna. Jag är helt övertygad om, och det baserar jag på egna så här, släktträffar mm. att vanligt folk, som inte sitter i tv så här de som inte har någon koll på hur det är i tv-världen och i kändisvärlden, mm. de tror ju att det är riggat. De, alltså, var, ja, –Det Hör ni aldrig det? Reda, det kan jag säga som har varit med. att Det är det inte. Nej, exakt. Nej. Och det, det tror ju folk, att det mm. står där uppe. Liksom. Jaha, Så. Okay. Så Det kan ju folk mejla in och säga om de tror det. Man kan ju också säga att det är ett uttryck för att bildning. Att man ska kunna saker, mm. inte bara inom liksom sitt lilla område utan vidga sitt område. Mm. Är det positivt? Då? För du som Marie säger att det är härligt att sitta och titta på för man lär sig saker. Jo, men det är väl... Alltså, att vara allmänbildad och bildad det är, väl, det är väl jättebra. Men jag tror att jag... Att, om man jobbar i kulturvärlden så är ju så många väldigt noga med att visa sin bildning mm. eller ibland trycka ner andra med sin bildning. Yes. Eh, och Jag tycker att det där är så outhärdligt. Så jag, jag har liksom lite lätt att vara så och Det är inte så himla viktigt att kunna det och det som man i och för sig då kanske kan säga just för att man kan en del. Mm. Men, men, men det här liksom när folk blir så där stressat eh, noga med att visa att de, är, att mm. de kan, kan saker, så blir jag alltid så lite avtänd. Ja, det är jätteoattraktivt. Ja. Det är mycket härligare med folk som är så här... Helt som vi vilar i sin bildning. Ja. Ja, eller vilar i, är i sin obildning. Ja, vill... Det är odramatiskt att man inte kan något. Man kan ju alltid något. Mm. Kan man inte just det där På spåret, då kan man ju nåt annat. Det är det. Och men det är det helt att okej. man kan saker, ska man hålla tillbaka det bara för att man blir en besserwisser om man berättar? Nej, det tycker jag inte man behöver göra. Men, men just då, jag såg ju mer det här som att man är på en tillställning till exempel, mm. åtta personer. tio. Och man har väldigt mycket att diskutera, det finns Det ju alltid. och så plockar någon fram någon sånt där frågeformulär. Det har ju hänt att jag... Och Då blir jag alldeles iskall. För jag säger, det enda jag kan göra för att muntra upp er, det är att läsa upp Skånestäder, om ni tycker det är kul. Mm. För Jag tillhör mm. den generationen som lärde sig allt utan till. Men sen om jag kan några fjordar i Australien... Jag vet inte riktigt hur intressant det är, egentligen. Mm. Så jag tycker att det är, överhuvudtaget... Med det, där. Mm. Mm. Men är det är, Blir ni imponerade? Är det status att vara bildad eller kunna mycket? Det kan ju vara fakta också. Nej, men det är som Linda säger, man kan ju alltid mycket om något. Va? Mm. Och det räcker ju. Man behöver ju inte kunna sitta och glassa med någon kunskap. Jag vet inte. Men det är status, tror jag. Mm. Det är det kanske. Men sen beror det väl på hur man, vad man har för inställning till det. Jag blir imponerad, men det är ju inte Alltså jag kan skylta med min... Jag skulle kunna noll frågor i På spåret. Mm. Jag känner mig inte sämre för det. Jag känner mig sämre för helt andra saker. Mm. Så att Det är det, tror jag. Mm. Och sen kanske det är så här att En del kommer man ihåg för att de kunde mycket, och andra för att de var roliga. Ja, det är inte ja. säkert Exakt. man kommer ihåg... Eller trevliga. Ja. Det betyder ju också väldigt mycket. Vad, man skojar sig fram. där. Det är också mm. roligt när de gör det. är roligare än det andra, tycker jag. Mm. När de räknar upp tråkiga fjordar så är det väldigt underhållande om någon har lite humor mm. och kan skratta lite Fast jag också. Kan säga, in i en sån där bur så blir det ju otroligt speciell med? stämning. Ja. Ja. Mm. Och det blir och Nej, kom vann inte. Hur mycket pluggar du? Ja. Hela sommaren, Nej, på floder precis. och det inga frågor det. Och svampar. Att... Men det kom inga frågor på det. <laughs> så det var bortkastat, men, i... men jag lärde mig en del. Både har Johan Hilton och Johar Bendjelloul är ja. på station och båda Just. två är ju två, så här, På spåret-personer. Men Johan Hilton vet jag, han, han satt ju inne typen hela sommar och bara läste kungalängder och geografi och sånt där och förberedde sig, men fick inte nej, användning för inte... någonting. Nej, han lärde sig något antagligen. Han lärde sig mycket. Ja, nej, men så gjorde jag och jag var ju med Sigge Eklund. Vi delade, upp det. vi delade upp Sverige vi delade upp allt möjligt, men ingenting hjälpte. Och Sen är det väldigt ont om syre, om man ska vara rolig och man ska vara trevlig. Det är väldigt mycket som ska till det. Men det är inga svar som står någonstans. Nej, det, är det kan vi säga jag ta död på. ska vi byta ämne? Ja. Yes. ja. Ingen fråga, sport här? Nej. Nej. <laughs> okay. Vi byter ämne. Ett känsligt ämne skulle det vara, tror jag säkert beroende på vem man säger det till. Nämligen att säga till någon som mår dåligt Ryck upp dig, se till att du lägger ner det där. Fortsätt att leva istället.